ungdomsledare hey! Sanni Pang och ungdomssektionen Bildals Ringklubb. Hej allihopa! Idag så ska jag och min kära, kära kompis. Och jag också min kära kompis. Jag och hon då ska stå nere på banan. Och det ska jag med. Nej, det ska inte Chloe. För du har inte fixat kläder och det har vi. Och sådär. Så vi ska då stå här nere och ge pris till hästarna och sånt. Och så ska vi gå lite på mässan och gå på toa. Och sånt. Så ni får hänga med. Så tja! Glömde du inte någonting nu då? Vad ska hända då? Ja. Och så har vi en speciell gäst med oss idag. En tio har vi med oss. Men, och en kära vän. Jag har redan sagt det. Ja, du har redan sagt det, ja. Jag ska bara gå på toa nu. Vi går med. Ja, vi får se. Snyggt. Kan du den, Chloe? Jag får se igen. Bra. Krutus? Krutus? Nej. Mamma rider. Ja, men den riktiga tävlingen. Träning. Nili är så bortskämd som får rida på fina karismo. Lugn Tilly. Ja. Väntar vi på Hailey nu eller? Ja. Vad är det hon ska göra? Hon ska gå ut på planen. Ska dela ut pris? Ja. Jag sitter på stolen här. Och gå in där. Bland alla människorna. Då ska de då bli de rena. Ja. Det är många människor. Och hur ska Hailey gå ut? Kolla där nu, där.
se ja. Vad som händer då. Vi får se om hon vågar ut. Ja, det är ju... Och vinnaren. Nu ska vi förrätta prisutdelning i klassen Sweden Grand Prix by H&M internationell hoppning. Där nere mitt på banan med röda kläder. Mm. Det gör vi inte lite. Det kör vi inte så länge. Var det inte läskigt? Ja. Visst var det så här att på ena sidan om den är nu fyller vi choklad på tröjan. På ena sidan av den där blomkrukan, det stod en med svarta kläder, och så stod det en och så stod du, eller hur? Hä? Ja. Ja, och sen stod du. Här. Var det kul då? Här. Prisutdelarna. Snick. Hayley. Oh my god. Det är väldigt spännande, för mamma sitter där och kollar på banan i sin klass. Och hennes häst går där inne och jag blir ännu nervösare. Ont i magen är nervös. Vadå? Typ ont i magen är nervös. Ja, typ ont i magen är nervös. Thank you.
Bra. Ja. Jag skakade en full med tråkiga ögon. Jag tyckte det var tråkigt att du inte kom nolla. Ja. Hon var ju nolla. Nej, jag tvåa. Hon var ju en samma. Ja, hon var felfri. Thank you.
för Björn Sigurdsson. Till dig. Vi måste tillsammans med dig. Hej allihopa, alltså det här var typ det sjukaste jag någonsin har gjort. Och jag är så glad. Jag är såklart lite bitter över att jag inte vann. Men en andra plats är good enough. Nu så ska vi gå ut och äta med Theo och Emma och John och Alex. Och sen så ska vi typ gå och lägga oss. Så jag tänker att det här blir avslutet på den här helt sinnessjuka dagen. Och hela den här resan med stjärnornas hoppning. Och jag är så glad att jag valde att göra det här. Det finns ingenting som slår det här, förutom barnen såklart. Men jag hoppas att ni gillat den här serien. Tumma gärna upp och kommentera. Skriv något snällt. Så ses vi och hörs snart igen. Älskar er. Puss!